Tjena kära vänner, mitt namn är Pradip, jag är 25 år och det här är min första vlogg. Ja, jag vet inte vad man brukar säga i sånt här. Jag bor i Linköping, är en trassör eller freerunner, en sån här som hoppar runt och gör massa konstiga tricks kanske. Dansar runt med ett utemiljön. Så, det är måndag. Oftast vid den här tiden så brukar jag ha grupper, men idag är 1 maj, röd dag, red day, så ingen grupp, vilket innebär att jag har en ledig kväll. Tänkte träna ben på gymmet, men ska cykla dit så får vi se vad som händer. Om jag hittar något bra ställe så kanske jag hoppar ut lite grann. Så häng med. Just det. Jag håller på att glömma bort er. Häng med. Ni kan få se runt i vägen. Det är inte så jättestället. Men vi kan kolla lite grann innan vi går. Så här ser det ut. Så här ser det ut. Det ligger däck där. Jag lägger lite sopor där. Så. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. I met her on Grafton Street, right outside of the bar. She shared a cigarette with me while her brother played the guitar. She asked me, what does it mean? The Gaelic ink on your arm. Said it was one of my friend's songs. Do you wanna drink on? She took Jamie as a chaser, Jack for the fun. She got Arthur on the table with Johnny riding a shotgun. Chatted some more, one more drink at the bar. Then put Van on the jukebox, got up to dance. You know she played her fiddle. She fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. Okej, nu ska vi se här. Jag vet inte det här tassen pratar om, men det finns några lite schyssta saker, lite pressar som vi kan göra. With my pretty little Galway girl. Pool, and then she kissed me like there was nobody else in the room. As last orders were called was when she stood on the stool after dancing to Kaylee singing to trad tunes. I never heard Carrick Fergus ever sung so sweet. A cappella in the bar using her feet for a beat. Oh, I could have that voice playing on repeat for a week. And in this packed out room where she was singing to me. You know she played her fiddle in an Irish band. Hur brukar ni träna upp er kondis? Med kondition. Jag skriver upp det mig under på den där rutan där man kommenterar. Okej. Okay. Nice. Nu ska vi se. Det gymmet som jag tränar på. Ta det så nära. Det gymmet som jag tränar på heter Shapes. Shapes gym som ligger i Linköping. Det är sjukt bra. Jag borde kolla upp det. Jag ska visa er runt i gymmet. But she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. My pretty little Galway girl. My, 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 my Galway girl. My, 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 my Galway girl. My, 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 my Galway girl. So,
Hej hörni. Jag kollade igenom videon nyss och märkte att det här skyddet som jag har på kameran är vattentät. Så det innebär att det är någon så här, det finns inga hål så ljudet kan komma in. Jag får försöka fixa det till nästa gång. Men nu ska jag i alla fall sitta och redigera videon. Men jag äter mat. Ät inte mat på sängen. Ingen borde göra det. I alla fall. Var det något mer? Nej, i alla fall. Det var första vloggen. Hoppas ni gillar det. Vi ses nästa gång.